cowboy and I'm Sam Mans. Välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. Hörrni, dagen med stort D har anlänt. Idag ska jag flytta. Och jag är så stressad. Nej, jag skojar. Jag börjar faktiskt lugna ner mig nu, för att nu är dagen här. Jag har packat ner så mycket som möjligt. Jag ska fortsätta packa nu. Klockan är 11 och mamma ska komma ut och hjälpa mig om 2 timmar med hennes kille. Så ska vi liksom montera ner typ sånt här, typ min sminkspegel som väger. Vi ska liksom få ut mitt sminkbord. Nu ringer mamma, jag måste svara. Oj shit, jag har på att klicka. Skulle du kunna göra mig en tjänst? Och vad är det nu då? De som har nycklarna, de har sitt kontor på Kungsholmen. Och jag sa, jag bara, skulle ni kunna liksom möta upp min mamma? Men då sa han att de kunde åka förbi och lämna nyckeln till dig. Mm. För han är bara på kontoret fram till 13, annars måste jag sätta mig en taxi fram och tillbaka. Ja, men när kommer han då? Inom någon timme tror jag, i alla fall. Ja, men lämna mitt nummer. Ja, jag lämnar ditt nummer och så skickar jag adressen. Ja. Ja, du kan lämna grejer i lägenheten. Det är bara att du kontaktar honom. Jaha, är den tom eller? Ja. Nej, men om, ja, om du kan ordna med ett tipptapp kanske på fredag. Så är ju det bättre för dig. Ja. 28, för de jobbar. Okej, men mamma, nu kände jag att den här konversationen spårade iväg. Vi skulle prata om nyckeln. Jag liksom måste skriva till han att det är okej. Ja, men bra. Hej då. Jag ringer dig sen, puss. Ska du mästa dig numret? Ja, men inte nu. Nu tar vi det här med nyckeln först, snälla. Okay. Jag måste liksom fokusera på en grej just nu. Jag kommer få panik här. Okej. Hej, puss. Så, standard när man pratar med mammor. Det är såhär, vi ska prata om en grej, hon börjar liksom prata om den andra flytten nu. Man bara, ja okej, inte just nu. Så att det vi ska göra just nu, det är att vi ska bara pack down this f***ing apartment. Förlåt, mitt förra klipp blev gul och markerat för att jag sa f*** så många. Nu sa jag f*** igen. I alla fall, nu packar vi ner den här lägenheten. Det kommer förmodligen bli en fet jävla timelapse. Okej, hörni, vi har kommit till my biggest fear moment of this flytt. Rensa mitt sminkbord. Alltså det är kaos här i. Det är kaos. Och jag måste verkligen göra mig av med lite grejer. Men det är fett mycket saker jag vill behålla. Alltså look at this. Så jag tänker att jag bara ska försöka så här slänga lite grejer här. Och så behåller jag det jag vill behålla liksom. Fan vad jobbigt. Gud vad jobbigt. Låt oss. Nej, nu har man ändå kommit en liten bit. Jag har tömt hela den här garderoben. Snackt, alltså det är kaos. Alltså det är kaos. Jag är en sån människa som alltid har sagt att jag inte har mycket grejer, men jag har fan det. Så här håller jag på och roddar i mitt rum nu. Det börjar bli någorlunda färdigt. Det här måste jag ta tag i. Jag måste bara vänta tills mamma kommer hit och ge mig mer sopsäckar. Här är lite kaos, kaos, ännu mer kaos. Kaos, kaos, kaos. Ännu mer kaos, Jeremy. Kaos, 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 kaos. Kaos, kaos. Kaos, kaos. Nej, men det är helt okej. Det är helt okej. Ja, så att nu inväntar vi Nushan och hennes man. Så de ska få hjälpa till att flytta. Så jag tänker att jag ska försöka åka med deras bil med alla små grejer. Så att det är överstökat. Och sen så kunde faktiskt han som jag hyr lägenheten av alternativt faktiskt hjälpa till och fixa resten. Vilket är jävligt nice. Nu är mamma här och André och hjälper mig att packa. Hallå ja! Hallå ja! Vad tycker du om min skapelse hittills? Du får ju ångest att ta här. Men jag har inte, det är inte möbler, det är kläder. Vad ska jag göra? Det är kläder och kuddar och täcken och sånt shit.
Och så har jag lagt ner massa grejer i kartongen också. Ja. Där, så, där är smink till er. Bra för att vara för jag är världens bästa dotter som ger bort mina produkter som jag inte vill ha. Ja. Allt är nytt här i typ. Ja. Mamma ska få hjälpa mig att ta tag i köket. Aj. För att jag vet inte. Här är ju massa så här grejer. Jag vet inte, vi får kolla vad man kan slänga och behålla. Men det är ju inte onödigt att slänga allt te och sånt. Nej, det är helt nytt. Varför ska du göra det? Jag behöver O'boy och sånt. Nej, men nu. Här har vi en sån. Här är massa grejer. Jag måste gå igenom det här. Vad passar det? Massa skit här. Fyrkantiga eller? Fyrkantiga eller? Ska de vara runda? Nej, fart glasögon. Vi kanske ska göra det vi ska nu då. Se mig om jag sliter ut. Ja. Påsarna är legit. Ja, vi har åkt en vända. Och nu har vi tömt. Vi har fyllt upp bilen med vända nummer två. Och vi har konstaterat hittills så far att jag är absolut sämst på att packa. Varför? Anlita inte Jasses flytt. Varför är jag sämst? Det har jag gjort. Ja, kan det vara ADHD? Nej, ja det är också. Det här är en ADHD-flytt för det första. Och sen så har jag inte haft så mycket flyttkartonger. Som ni såg innan ni där uppe. Som vi filmade. Så att i den nya lägenheten finns ingen hiss. Så man måste springa upp och ner flera gånger. Som att jag har packat allting i sopsäckar och påsar. Vi får se, det ordnar sig. Det löser det här, mamma. Ja. Superwoman. Har du mat hemma? Nej. Brofist. Nu får du ge en riktig. Så. Den är helt trött. Wow. Good job, mom. Alltså vi är helt slut. Klockan är 12:30. Ja. Och nu är vi klara efter 5, 6, vi vet inte. Alltså, vi har tappat räkningen hur många runder det blev. Ja, och hur många... Look at these faces. This is some real woman power. Vi har i alla fall fått träna stjärten. Jag kan säga så här att det blir ingen lägenhetstour idag. Det får ni se imorgon för att jag ska fixa min säng. Och sen ska den här bruden gå och lägga sig och sova. Så vi hörs imorgon. Puss och kram. Det är dagen efter flytt. Alltså kolla hur svullen jag är. Kolla mina läppar. Inte nog med att jag har fått en finne där, men jag är jättesvullen i hela ansiktet. Och jag vaknar upp och har fått en svullen hals också. Jag tror att den här flytten har gjort mig sjuk. Och det är inte kul om det är så. För jag har inte tid att bli sjuk just nu. Åh, jag är riktigt seg idag alltså. Kommer aldrig mer flytta själv. Alltså jag kommer aldrig mer göra det. Det blir aldrig mer att bara jag och min mamma gör det här. Jag tänker i alla fall att jag ska visa er. Jag var nyss nere på ICA och köpte lite så här nödvändigt. Typ disktabletter, toapapper och sånt. Och frukost. Och så man kan göra kaffe. För jag måste ta en kaffe. Alltså jag är så trött. I alla fall, det är lite kaos här nu. Men jag tänker att jag ska visa er lite hur det ser ut. Just nu står vi i köket och i vardagsrummet. Och så här ser köket ut. Jag har redan smält upp min kaffemaskin. För jag ska sätta på en kaffe nu ASAP. Packat upp varorna där. Här är kylskåp. Och här är så här köksö. Och där har vi ett stort matbord. De här möblerna fanns ju redan här. Och soffan också. Har ställt upp min tv där. Den kommer säkert ändå inte ens. Jag måste fixa internet till den här lägenheten tror jag. Här är ett köksbord i alla fall. Ja, den är väldigt stor. Där är det ett sovrum som är kaos. Som man ska komma och tömma. Men där ska jag ändå inte bo. Så jag blir vissa. Gud, ursäkta att jag har spelat den. Här är hallen. Och här är så här garderober. Där är ett till sovrum som jag inte heller ska bo i. Här är badrummet. Det är lite så halvfärdigt. De ska komma hit och trycka in alla spottar. Jättefint badrum. Tycker jag. Så. Och här är mitt sovrum. Fick upp min säng till slut igår. Tror du eller ej? Jag har slängt min sänggavel så här mot fönstret. För de håller på att bygga där utanför. Och tänk själva hur otrevligt att ligga här liksom halvnaken. Så står det byggare där utanför liksom. Gud vad jag har ont i halsen. Och här är en så här stor garderob som jag bara har tryckt in allt mitt shit i. Och vet ni vad jag stör mig på något så otroligt mycket? Jag fick reda på det här idag. Min lägenhet som jag ska flytta till sen, mitt förstahandskontrakt, alltså min egna lägenhet. Den här hyr vi bara en månad nu för att jag inte hade någonstans att ta vägen. Och för att vi liksom ska jobba här. Min jävla lägenhet i, alltså som jag ska flytta till sen, den står tom. Förstår ni hur frustrerad jag blev när jag hörde det? Jag bara, vad fan?
Så ja, jävligt seg, för det var fan inte lätt att flytta upp sitt shit hit. Hörrni, jag glömde totalt att avsluta vloggen för typ 2 dagar sedan, för jag har hört så mycket med flytten. Men nu är jag inflyttad och nu är jag liksom, ja, nu ska jag bo här i en månad. Och som jag sa till er så sa jag ju att jag skulle bo här med en annan youtuber. Men det har skett en del ändringar, så det kanske faktiskt bara blir så att det är jag som kommer bo här, hörrni. Men nu ska vi ändå bo här i en månad tillsammans, och vi ska ha så kul i den här lägenheten. Jag ska skapa sjukt mycket kul content till er. Alltså det är just juni månad, det är sommar, så att det är så här. Vi kan hitta på vad fan vi vill, förstår ni det? Vad fan vi vill. Det är sommar och ni har förmodligen sommarlov snart också. Så att kommentera ner om ni är taggade på att fira sommaren med Lil Jazz. Så ska vi fira sommaren tillsammans, vi ska liksom hänga hela sommaren. Men hörni, jag ville bara titta in och uppdatera er lite om läget. Och liksom såhär, ja, så här ligger det till. Nu bor vi här i det här lilla mansionet i en månad. Och så får vi se vad tiden här erbjuder. Det kanske blir skitstökigt här, vem vet. Det kommer bli jävligt kul i alla fall, och det är jag helt säker på. Och om ni tyckte om den här flyttvloggen får ni jättegärna tumma upp den. Glöm inte att kommentera vad ni vill se i kommande videos, eller vem ni vill att jag bjuder in till det här feta jävla mansionet jag har nu för mig själv en hel månad. Så löser jag det, för jag löser allt till er. Vi ses i nästa video, och tills dess får ni ta hand om varandra. Puss och kram!